Andreas, jag använder din dator. Okej. Vad slår priset i gången? Vadå Andreas, vad menar du? Andreas vlogg, Andreas vlogg, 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 Andreas vlogg, yeah. Tja tja, Andreas här. Ni kanske känner igen mig från Andreas kasta. Är det inte drygt när man bara... Och sen kommer farsan in. Får jag vara med min son? Nej, inte du också. Varför? Ja men vadå, det är en vlogg, det är populärt. Relaterbart. Fan, jag klarar inte mer. Nu jävlar. Andreas, varför? Come over to the dark side. Er fingrar. Pappa, jag har fått upp den. Jag har fått upp min. Åh farsan, det är så roligt att öppna flaskor med dig. Alltså är det inte lite drygt när folk bara elar den med sina händer? De bara... Och jag bara...